Ja, jag står här med Per Bard, avtalssekreterare för Handels. Hej Per! Hej Jon! Eh, ja. Du, du ville jo. fråga mig något. Ja, jag tänkte fråga lite om avtalsförhandlingarna. Vad är det som, som händer där? Det är ju många som undrar. Jag förstår det. Alltså nu är vi inne i december och vi eh, håller på att förbereda underlaget till styrelsen, vad de ska fatta beslut om. Och besluten kommer att ske i december, januari. Eh, det de tar ställning till det är eh, det som då har varit ute på våra avtalskonferenser som vi nu har sammanställt i den meningen att försöka få med de absolut viktigaste och prioriterade frågorna. Och, eh, jag tror att en del kommer känna igen sig. Eh, I januari sen så kommer vi ha eh, alla våra delegationer på eh, Svensk Handel och på KFO inne för eh, att förbereda dem inför de här förhandlingarna. Och I slutet på januari så kommer vi att överlämna kraven till Svensk Handel. Och ganska snart därefter börjar förhandlingarna i februari och ambitionen är självklart att vi ska se till att vara klara i god tid före den sista mars.